Sats har sedan många år tillbaka arbetat med att skapa en trygg och säker träningsmiljö för våra medarbetare och medlemmar. Alla våra gym har en hjärtstartare och tillsammans med ett snabbt agerande och HLR kan vi rädda liv. Regelbunden utbildning för våra medarbetare är en hög prioritet för oss och nu vill vi ge dig den möjligheten. Den här kortare onlineutbildningen visar dig hur du ska agera när olyckan är framme. Tack för att du tar några av dina värdefulla minuter att repetera dessa kunskaper. För ju fler vi är som kan bidra, desto bättre för oss alla. Tillsammans säkerställer vi att Sats är en trygg och säker miljö att vistas i. Stort tack för ditt engagemang. Mitt namn är Mia Palm. Jag är narkos- och IVA-sjuksköterska och även utbildare på Sats. Nu ska jag lära dig hur du utför hjärt- och lungräddning. Jag har hittat en medlem på golvet. Nu måste jag göra en bedömning att det inte är farligt. Och sen bedöma, andas du? Är du vaken? Jag börjar med medvetandekontrollen. Får jag ingen kontakt? Fortsätter jag med bedöma andning. Vinklar. Tittar. Lyssnar. Känner. Ingen andning. Vanligt är att personen kan ha konstig andning. Den kan låta så här. Tydligt misstänkt hjärtstopp. Jag startar bröstkompressioner. Samtidigt larmar 112. Ann-Sofie, ring 112. Jag ringer. Jättebra, då är jag hjärtstartare med. Jag fortsätter hjärt-lungräddning. Så här gör vi bröstkompressioner. Börja med att komma fram till personen, komma ner på knäna, brett isär, nära. Se till att personens kläder möjligen tas bort. Du vill utnyttja din kroppsvikt för att göra det enkelt för dig själv. Placera därefter handloven mitt på bröstbenet. Placera andra handen rätt över så du utnyttjar klacken av handen. Sträck på dina armar, luta dig fram, pressa hårt och släpp upp. Här trycker du 30 gånger i rad utan avbrott. Du kan räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Här är det viktigt att släppa upp bröstkorgen mellan varje tryck. För en del personer så behöver kanske hitta takten enklare genom att sjunga. Ha, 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 staying alive, staying alive. Ha, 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 staying alive. Och bara fortsätt tills någon tar över. Tryck. Hjärtstartare. Öppnar upp. Börja med klippa upp kläder. Fortsätt tryck. Fortsätt tryck. En av de vita elektroderna helt från den blå plastfilmen. Händerna upp och jag torkar. Fortsätt tryck. Tar upp elektroder. Skala bort en av de vita elektroderna helt. Ta bort en från varje. Fortsätt tryck. Fortsätt tryck. 10 cm under armhålan på sidan. Fäst den andra elektroden på den andra platsen. Fäst den andra elektroden. Vidrör inte patienten. Flytta bort. Rytmen analyseras. Defibrillering rekommenderas. Och här är det viktigt att vi inte berör. Tryck på röd blinkande. Hjälper du mig? Tryck. Tryck defibrillering. Bra. Utför. Jag tar över kompressioner. Du tar in blås. 1, 2, 3, 4. Så här gör du inblåsningar. Efter att du har gjort 30 stycken kompressioner i rad utan avbrott. Då förflyttar du dig över till personens huvud. Kom ner med ena handen och armen ner i golvet. Placera din andra hands två fingrar under hakan. Vinkla huvudet, hakan bakåt upp. Du behöver täppa till näsan. Du behöver täppa till hela munnen. Så gapa stort och tänk imma på spegeln när du blåser mjukt. Tänk imma på spegeln när du blåser. Titta på mig och titta på bröstkorgen när jag blåser in luft. Hämta luft emellan och blås igen. Fortsätter därifrån tillbaka till bröstkompressioner.
Här fortsätter vi med hjärt-lungräddningen tills att personen visar tydliga livstecken. Och om personen vaknar så kontrollerar vi andning. Lyfter. Viktigt är att maskinens instruktioner hålls kvar. Så därför stäng inte locket. Slå inte av maskinen. Viktigt är att elektroderna får sitta kvar. Så fort ambulanspersonalen kommer, då kommer de ta över. Låt mig summera hjärt- och lungräddning. Steg 1. Kontrollera personens medvetenhet, andning. Steg 2. Larma 112. Steg 3. Starta hjärt- och lungräddning. Steg 4. Hämta hjärtstartare. Koppla på. Ju fler människor som kan hjärt- och lungräddning, desto fler liv kan vi rädda. Du är viktig. Så tusen tack för att du har varit med mig och tittat.